Damer och herrar, välkommen till ännu en video på kanalen. Idag ska jag snacka om när jag vann en tournament och det var champ. Jag vann alltså en champ-tournament trots att jag är Diamond 3. Hur funkar det? Hur går det ihop? Hur är det möjligt ens? Låt mig gå in i detalj. Vi kommer att kolla på den här videon. Det började som en vanlig stream. Alltså jag bara streamade och spelade lite Rocket League. Vi körde här dribble course bara som vanligt. Värm upp innan det drog igång, va? Och jag hade ingen tanke på att vinna ens, det var bara med för att farma tournament points inför en video som kommer. Och sen mitt i allt, generating bracket, det är dags nu att veta vilken motstånd vi har. Och hör och häpna, det blev Kane. Ah, så måste vi givetvis ett fucking pre-made lag nu. Pre-made lag är de som är tre och söker tillsammans. När man möter de som är tre och söker tillsammans, då är de vänner eller har kört sedan innan. De kanske har en taktik eller de har... en känsla och tanke runt hur de spelar. De kan snacka med varandra med mera. Nu är det så här. Jag går rätt in här utan att... jag är ensam. Så jag kommer spela med två randoms. Och det blev Kenny och Marto. Och vi mötte de här tre då. Och det är någon som heter Kane. Och när man är tre och söker, då får man välja lagnamn. Och det har de gjort. Och då var det så här. Jag har inte mycket överst i det här. Jag vet att det kan vara kört. För champ-turneringen är väldigt svåra. Turnering, Kane, ett pre-made-lag här. Han bara vände, han bara tvärvände. Ta attacken för fan, Marto. Snyggt, bra jobbat, gubbar. Och där var det lite så här, jag var redan fast beslutad att jag skulle förlora. Så att jag bara så, ja, bra jobbat där. Gigget, ni missar bollen. Känns som jag trygga just nu. Det är inte bra att jag är sån. Hämta tvålen, för nu ska jag komma torka skiss. Kör! Oh my god, Ja. Det är snyggt där. Du ser, det bad times. Jag var ju... Det har gått 25 sekunder och jag redan så här. Snyggt där när jag missar bollen och sånt där. Jag skriver aldrig till dem för det här har varit elakt. Att jag säger det i stream känner att det är elakt själv. Med facit i hand. Bra där. Ah, fuck. Jag vet vad, det här. Var inte kul att reagera på det här. Det känns ju bara som att jag är en douchebag. Det gillar inte. Det kan vara rum för förbättring. Kane kommer där. Det är ingen bra skott där. Nu var... Okej. Marto flyger på den. Nu kommer jag. Jag får upp den. Den går rätt. Fucking vi ska vinna den här. Nej, så bumpar den jäveln. Det gick fan inte. Ah, kom nu. Kenny O. Spänny. Det är klart det är jobbigt att lita på sina kollegor. Speciellt när de är faktiskt värdelösa. Oh, det där är jättehemskt att säga så. Förlåt. Ja, jag sa förlåt. Jag ska inte vara den som kastar första stenen med. Där kommer det. Första målet. Jag har sina dagar. Första målet. Alla har sina dåliga dagar, jag säger det själv. Det är ganska fint av mig ändå. Hela den här matchen går... alltså, det händer inte så mycket i den egentligen. Det är första matchen. Och sen så är det, tar det lång tid när mina kollegor är på plats. Oh my god. Där har vi det. Andra målet. Det känns rätt så tryggt. Det var en vinst. Första matchen var en vinst. Vi kastade ut Kane. Rätt ut genom fönstret. Glöm nu inte att tumma upp och kommentera. Om ni gillar det här sortens content. Att reagera på mina gameplays. Nu när jag sitter och kollar här så är det ganska kul för att se hur jag är. För det är sällan jag gör det. Vi möter Snappy Esper nu. Och Snappy Esper är ett random generated namn. Precis som Regular Marauder. Så att de här tre är inte polare sedan innan. Möjligtvis att två av dem är, men annars inte. Och nu börjar det. Andra matchen. Jag måste sträcka på benen ibland. Mm, det är viktigt. Mina fucking knän är broke. Det är också sant. Marto gör mål. Tänk att jag läser chatten samtidigt som jag spelar det här. Så att när jag tjötar med någon i videon här så är det inte för att jag tjötar ut. Jag tjötar med chatten. Mälker, Rendell, nej. Hej, Lady Goldust! Ni ser. Andra matchen gick bra. Ett mål inom en minut där. Kenny gjorde en grej här. Kolla här. Marto var det kanske. Marto fintade den. Jag flög upp och slog ner den. Men jag tror inte han är målet. Det här är extremt dålig kvalitet som ni ser. Men han, Waze i målet, var inte med på det här andra slaget, tror jag inte, så kom. Och därför blev det mål. 2-0 på 4 minuter. Oh! 3-0. 3-41. Nu har de hamnat i en moralisk nedförsbacke.
helt klart. Flikvänt. Waze och gänget har släppt in 3 mål och det kan kännas tufft. Och när det som känns som tuffast för dem så kommer det här. Okay. Kenny. Kenny och min kollega har visat sig vara väldigt duktiga. Och jag känner mig ännu mer röten som har varit elak innan. Reveon här uppe i chatten börjat bli giftig. Nu är det gift som pågår i det orangea laget. Det är hemskt. Det är hemskt att se. Och när människor är giftiga, då gör de misstag. Det är 5-0 nu med 3 minuter. Den här matchen är över. Och lyssna på vad jag säger nu, för det här är viktigt. Det jag säger här. Glöm inte att använda min kod. Har du GPS på Epic Creator? Kostar ingenting för er. Hjälper mig väldigt mycket. Hashtag ad. 5-0, det här är över. Den här matchen är över. 6-0. Jag spolar fram. 7-0. 8-0. Det är över. Vi vann. Den. Vidare till den tredje matchen. Den tredje matchen. Extremt viktig. Nu känns det som att nu har vi en chans. Jag missar den. Det där är farligt att missa sådana bollar. Du dumt av mig. Och den går in. Manto däremot räddar mig. Ja, nu är vi där är farligt. Så jag borde egentligen åka hem här. Borde jag. Det som händer här är att Marto är i deras målkasse. Kenny är till höger om mig. Jag är i mitten. Det här är farligt läge. Jag borde åka hem nu egentligen. Fast med papper så ska Marto åka hem. Så jag kan åka fram. Och det gör han också. Därför kan jag åka fram. Och försöka toucha till den. Nu är vi alla hemma i målområdet igen. Vilket är skönt. Det är viktigt. Sånt där är viktigt. Alltid ha någon på hemmaplan som kan savea ifall det så blir så. Jag bromsar in lite. Jag försöker flyga på den. Vinklar den lite. Som du ser så alla de deras två flyger. Så att det är lite... Alltså det är lite oroligt i deras fält också. Det var viktigt för mig att träffa. Att han kom åt den var sick. Jag hör att Kenny flyger så nice. Jag stannar. Marto vinklar den. Och här borde jag ha varit snabbare in på. Men det är svårt att veta om kollegorna träffar den eller om motståndaren träffar bollen i luften. Oj. Det där är farligt också. Det här var en sån shit dripper från taket. Om man här. Jag tror det skulle bli en mål där. Det här är ett perfekt exempel på var man ska stå. Det jag gör nu är att jag bromsar in här. För det här är backpost. Jag snackade om backpost innan. Man ställer sig från bollen vid bakom posten. Då kan man rädda bollen när den kommer mot den. Oavsett, alltså det, inte om den kommer supersnabbt. Men om, man, om den kommer mot den så hinner man rädda den. Det räcker med 12 eller 24 boost. Det räcker med att man har 2 små pads. Man behöver inte ha en stor för att stå här. Och som väntat så kommer den mot mig. Jag flyger på den. Och få bort den. Det blir en save. De är tryck inom stönet här. Rätt så duktigt. Då kan jag med ta boost igen. Håll med bak. Kan du köpa den? Det där är farligt. Åh nej, jag blev ägd. Jag blev ägd. Det där är farligt av många anledningar. Båda mina lagkamrater är här uppe. Och det finns inget tecken på att de ska hem. Utan de står där i hörnet. Någon av dem borde komma hem egentligen. För om någon hade åkt hem. Nu är Marto det. Men om någon hade åkt hem innan. Så hade jag, den failen inte varit så hemskt som den blev nu. Jag blev ägd. Det är kört nu. Det här trodde jag att det var kört. Det där är typiskt ett misstag. Det är 2 fel där. Någon av dem roterade inte hem. Och jag åkte fram. Så att vi var alla uppe i vänstra hörnet. Och då kan de åka förbi och göra mål. Och här är det en press på oss nu. Hela den här matchen är en stor press. Så jävla nära. Speciellt ju snabbare tiden går, ju längre ner den tickar på klockan där så känns det ju svårare. Och där... Tit! Jag försökte finta där. Smäll den, vilket är bra. Han fintar. Nu går det till. 1-1 med en minut kvar. Drama. Och hör nu, det här känns som en lättnad. Ni är med? Okej, vi gjorde ett mål nu så nu har vi chans att komma ifatt. Vilket alltid är skönt. Men nu två. Man får den moralen. Då händer det här. Åh nej, det är dumt. Där, såg ni? Det där var exakt det jag snackade om förut. Med en extra touch så att bollen åkte in. Kolla nu.
Kan vi se den ens? Där flyger han. Och nu är Marto på hur bollen kommer. Där kan man räkna ut. Ja, okej, den kommer så, då kan jag hoppa så. Men den sista här, den touchen gör att bollen ändrar vinkel. Både Kenny och Marto har ingen aning. Här är jag rätt så nedslagen redan. Här tänker jag, men det är över. Och där hade vi perfekt tillfälle att göra oh mål. My god. Men jag missade. Och det känns tungt. Det känns alltid tungt sånt här. Han också går rätt mot honom. Nu hör jag att de flyger. Oj, oj, oj. Och det är bumps och det är skit på lagkamrater. Jag står dåligt till. Det är stressen. Kenny kommer rock och räddar upp det. Det var kul. Jag tycker så det jävla duktiga de här. Men det är de. Farligt, farligt. Det är 20 sekunder kvar. Det känns så... Nästan rätt in. Det är... Oh. Det här hade vi tur. 15 sekunder kvar. Det här är över. Dags för attack, ju. Alla tre flyger där nu. Observera på det. Och vi kan gå in i detaljer på det, men alla de tre flyger för att de är rädda att den ska komma in. Så att alla tre overcommittar. Och det här är extremt farligt, för att när man gör det så öppnas det luckor ifall de missar. Eller får en sån träff. För ni ser nu, alla är på väg bort härifrån. Och allting hänger på mig och det stör mig så in i helvete att det hänger på mig här. För det, då händer det. Du fucking skojar! Så du var Kenny och jag. Såja! Oh my god. Med två sekunder kvar så blir det 2-2. Allting hängde på mig där. Tiden stod still där. Ni ser, hade jag bara... Fast samtidigt var det bra kanske. För jag fick inte till den hastigheten jag hade behövt för att få in bollen snabbt. Oh. För Ruben där, Roybert, han flyger. Roybert flyger för att ta bollen. Men fått inte till en bra träff. Hade han gjort det så hade den flugit iväg. Kenny däremot kapitaliserar 2-2. Och nu är det övertid. Det är en intensiv match. Fuck. Hade hoppat ut tidigare, här var bra. Nu. Fuck, så missade han den. Så fucking dumt. Jag ska inte säga att... Alltså, det, han missade, men jag missade den också. Vad är det här för människa jag kollar på just nu? Vilken douchebag du är, Polski. Fucking skärp dig nu. Skärp dig. Smäll den, jättebra. Den kommer ut. Jag vet inte, jag går för bumpen här. För jag tänker att när jag ser den flyga så, jag kommer inte flyga på den. Förhoppningsvis så kommer Marto. Oh my god, vad hände med kollegan då? Jag undrar vad Marto var. För Marto skulle kunna sätta den. Nu kommer tiebreaker. Tiebreaker är ett sätt för att matchen ska pågå för alltid. För att de som väntar på nästa match, de kan inte vänta för alltid ifall den här skulle pågå för alltid. Så tiebreaker är att den som har mest skott nu kommer vinna. Mest skott på mål kommer vinna. Efter 2 minuter. Jag kan ta den. Kan någon ta den? Tack. Bra system förut. Jag står dumt till här. Kenny står bra till. Kenny har bra hastighet här. De har passat mig. Åh, den var jättebra pass den. Oh my god. Åh. Det där är faktiskt hoppa. Passen till mig här var perfekt. Men jag fick motstånd av den orangea blobben där nere. Det är bara smudge. Den går rätt in dit. Och här har jag chansen. Det krävs bara en liten touch, jag vet om det. Men touchen blev fel. Den går upp. Och Marta var på väg för att sätta in den. Men han ser att de träffar hans vänner. Folk igen. Jag väntar i mål. Här. Jag bromsar in där för jag vill se så inte den skulle komma mot mig. Jag säger till dem, all yours. Vem är det som flyger? Kenny som flyger på den. Där fick jag till en bra touch. Och shots. Och där kollar jag shotsen. Jag ser att den ena har hög ping också så jag blir glad. Men vi har 5-4-4 shots. Så det är 5 plus 8. 13 shots. De har 9-10 shots har de. Så att vi leder med 3 shots. Och shots. Ja, det är vi som kommer vinna den. Håller vi en minut till så vinner vi den. Det är farligt. Det är smudge här, hoppas det är okej. Okay. Det är det enda jag kunde göra. Enda sättet jag kunde göra det där. Ingen av dem angriper utan att stå kvar. Jag försöker katalysera på det. Bumpar honom. Där kommer den.
Rubert trodde att jag skulle träffa bollen. Du gjorde inte. Så han blev ställd och så bumpade jag. Och då blev jag ännu mer ställd och då kom Kenny in. Och nu är vi i semifinalerna, damerna här. Det är semifinalernas semifinal. Det är bäst av tre. Så man kan förlora en. Och det är lugnt. Förlorar man två så är man ute. Så att det är bäst av tre. Väldigt intensivt. Vi får se hur det här går. Jag minns inte själv. Den pinchen dock. Det som man ser här, och det här är Tom där nu. Det som man ser här, och det är någonting som man märker i högre nivåer. Hur du kan få till en hög hastighet från ett läge som kanske inte verkar vara så hög. Typ. Den kommer in rätt så snabbt. Folk som kan slå till bollen på med en bra vinkel kan få till en extrem hög hastighet. Viktigt. Kritiskt. Kör vi. Och det som händer nu är att jag alltid, när det kommer till spel och allt sånt där, då söker jag moral. Och när jag söker moral så söker jag i musik. För att få, jag kan inte lyssna på musik när jag spelar in videos för att det funkar inte så. Men där sätter jag på musik för att gott häng, god stämning. Vi kommer till semifinalerna. Jag är inte med på att vinna alls, utan vi leder med ett mål i semifinalerna. Då drar på musik. Jag flyger på den. Åker ner. Nästan. Det var jättemånga som var där faktiskt. Marco flyger. Marto. Snyggt där. 2-0. Och det som händer här då. Det här är ett trubbel som händer på streams. Det kommer som GIF. Där någon som kastar en peng. Och helt plötsligt så kommer en donation. Och jag ser inte de här förrän det händer. Jag hör bara att det kommer en donation. My the best. Med 1000 spänn. Jag kan inte visa det här klippet för att det kommer bli claimat. Men det bästa nu är 1000 spänn. Vad fan? Vad fan? Och mitt ansikte blir helt smudge av det här. Den rohonen gör att mitt ansikte blir helt smudge. Tack Madde. Vad sker då, säger jag. Det är typiskt det. Oj, oj. Madde. Hashtag Madde, gott folk. Snälla ber. Madde, du donerar 2000 lappar dessutom. Det var starka scener, vad ska jag säga. Extremt generös. Madde, du är ju fantastisk. Om du kollar på den videon. Vet du om du kollar på Rocket League videos? Där var chansen. Där var synd. För båda flög på den. Nu är det så här. Vi lever med 2-0. Det är Madde. Njema problema. Fucking beast. Kommer här med 1000 spänn. Ja. Då är jag rätt in i hästens mun. Då med det där. Kolla här. Mycket sjukt. Jag har varit med om Madde. Och där kommer 500 spänn. Till. Det är mycket pengar, det är sjukt. Det är, vad ska jag säga, ni som kollar på streams, ni vet om det här, ni har sett det här. Men det är svårt att förklara i videos hur generösa vissa människor är när man försöker göra sin grej, va. Tack så jättemycket. Åh, oh, blir mål på det också. Gott folk, oh my fucking god, vad händer då? Så, 3-0, extrema donationer. Vi har nu vunnit första delmomentet. Och mitt i andra delmomentet ska vi Madde igen, va. Det här är Madde, du har ju gått för långt här, det är tydligt det. Det var starka scener i den streamen, det ska gudarna veta. Sen Riksdaler. Och här har vi... Och det blir mål för Madde bäst. Det är Madde som får måla nu, det ska gudarna veta. Gudarna måste vara tokiga. Jajamän. 1-0. Och så kommer Sharp och du slår med 243 kronor. Donationerna trillar in. Tack så mycket Sharp och du bror. Ja, jag säger då det. Det var en speciell match. Så, det som händer. Tiden tar slut. Oj. Åh, det blir mål på det! 2-0, extremt viktigt. Med 9 sekunder kvar. Finalen mot Free Marauder, tror jag det. Eller, nej. Leaf Marauder kommer vi möta. Och där kör vi igång. Finalen, de där. Game 1 av 3. Det är intressant, det är intensivt. Jag kör fullt ut på kickoffen. Jag kör mina vanliga kickoffs. Polska kickoffsen. Ja! Man vet aldrig vad man möter i finalen. Man vet aldrig. Abush Ash. Gör den. Han vänder bilen. Han dansar in den. Inte bra för moralen. Och så händer det här. Hakuna Matata, säger körbrodet. Jag försöker Hakuna Matata mig. Tack så mycket, bror. Den är hög, den bollen. Jag försöker hoppa på den. Jag hinner inte. God. Det är den duft. När jag kollar på det här nu, vet du vad jag borde gjort då? Och det är lätt att säga, jag borde hoppa tidigare.
Men det är så svårt att veta var bollen ska studsa. Proffsen vet var de ska hoppa härifrån. De vet hur de ska studsa. Där borde jag hoppat, till exempel. Men det är... Oh my fucking god. Det är minimala sekunder. Det är över. 2-0. Vi har inte en chans här. Domare. Kolla. Ja, jag blir ägd. Det är nema chans. Uh-oh. Nu kommer han. 3-0. Det här känns extremt, extremt svårt just nu. Och mitt i allt så kommer man det bäst med 250 spänn. Va? Det är svårt att fokusera, va? Vi ligger under med 3-0. Jag har fortfarande på gott mod. Det är så skön stämning i chatten. Allt sånt där. Hela vägen fram till slutet här. Ja. 4-0. Jag var ner på 2-4-feet, men jag gjorde inte det. För jag vet inte hur det funkar det där med 4-feet. Och så säger det. Det som är viktigt här nu är att vi måste pusha varandra. Marto säger it's okay. Kenny säger all good. We're gonna try next game, säger Marto. Jag låter tro på oss. Tro på oss. Det var en hemsk förlust, givetvis. Men nu har man ingenting att förlora. Man har bara allting att vinna. Allting hänger på det här. Och det händer någonting då. Man gör... Jag vet inte vad som händer. Jag tror att... En sak som är viktig. Och det kommer komma musik nu bara så ni vet. Snyggt där. Åh gud, den här chakrollen. Vad fan händer? Jag har glömt av hur mycket donationer var den här streamen. Tack så jättemycket. Motståndarna får moral med en sån vinst. De tänker, det här tar vi lätt. De börjar slappna av. De börjar göra misstag. För att de tänker, det här är inga problem. Och då blir det... då måste vi kapitalisera på det. Vi måste ta vara på deras moral. De är överallt. De har bra rotationer mot sådana. Allting känns bra där. Där kommer polska flygare. Och det ni ser här är fucking hemskt. Det är kaos nu. Dexy har nog ingen boost. Wheel som flyger nu. Han missar. Marto missar också, vilket är bra för mig. Och Abush Ash missar. Så allting hänger på mig här. Och Deku tänkte flyga, men han inser att jag kan inte flyga. Jag kommer inte hinna. Så det jag ser då att han kör till höger. Då försöker jag vinkla bollen till vänster. Det är smudge. Då sötsar han så här. Och så blir det här ett helvete. Konstigt nog så fick jag målet ändå. Kenny var där inne. Tack så. Och när allting känns bra, då händer saker som inte får hända. Kenny flyger på den. Eller slår till den, missar den. Jag går för storboosten och det är dumt. Jag borde gått för en mindre direkt. Speciellt när jag kommer emot mig här. Nu har jag ingen boost. Och där missar jag. Sorry. Bara mitt fel. Det är 1-1 och det är så kort tid kvar. För att de har inte... De har fått lite... De har blivit lite rädda nu. Många boost, nu är det panik. Den är hemskt den sutsen. Kenny missar. Jag åker hem. Jag måste tänka hur jag ska göra. Och jag är perfekt där. Fucking du ska inte förlora den här. Mm, det ser du. Kom här nu. Det tar vi. Kenny sprängde någon. Den här studsen kan jag ta, tror jag. Nej, det kan jag inte. Jag var snabb som fan där. Släpp nu. Alla tre flyger. De två flyger, motsvarande flyger. Marto är själv där. Den här studsen är farlig. Dålig träff av motsvarande. Jag får till touchen där. Och nu kommer Marto. Bumpar upp den. Det är final då, man. Det här är den viktigaste matchen av alla matcher hittills. Abo Ash. Få inte panik. Nej, få inte panik. Du ser, det där är en soppa. Bollen står nästan still där. Och alla blå är där. Och mina två lagkamrater är där. Jag är den där som står i mål och väntar på att en eventuell pinch skulle kunna komma. Jag kommer träffen. Och jag kör på den. Dåligt träffar mig dock. 100%. Säger jag. Det är ett perfekt läge där. Och där var det så nära. Det här är farligt. Det här är farligt läge. Jag åker till backpost. Ta den. Här. Försöker flyga. Jag tänker att flyga ska jag få in den. Men det händer inte. Jag stannar kvar av mål, tror jag. Ja, det gör jag. I såna här lägen. Det här är ett läge som är väldigt hemskt. Det är ett läge som är hemskt. Och det är enkelt. Nu är det så här. Jag, Marto och Kenny. Vi har redan kommit överens om hur det funkar. Den som är närmast bollen tar den. Marto kommer ta den här. Det jag ser nu är att min kollega till Kenny kör, har däcken vridan till höger. Vilket betyder att han kommer dra till höger så fort klockan går.
Och då betyder det att jag stannar kvar här. För jag vill inte åka till vänster när min kollega åker till höger. För att då blir det tomt vid målkassen. Ifall det skulle komma en pinch. Eller bollen stannar eller någon skjuter. Det kan bli väldigt farligt. Så jag stannar. Och han åker till höger. Ah. Och Kenny är där redan. Väntar att ta emot den. Bra musik också. Här, båda flyger där. Båda flyger på den. Ja, den. Jag fick pinchen. Den pinchen var dålig. Men Kenny tar det. Kom igen nu. Kom igen nu. Ljud. Och det är intensivt. Musiken också. Vet du. Där flyger båda där. Igen, ni ser det. Ashwood och Ash och de andra flyger. Det är lite kaos hos oss nu. Lite osäker vem som ska ta bollen. Bra träff där. Jag bumpar bara här. För ni ser att båda två... Wheels och Ash är vid mig. Jag trycker in bollen i hörnet så att den åker ut till Kenny. Nästan. Ash gör jättebra skott där. Men den studsar i taket. Dålig träffa mig. Kommer inte så snabbt. Nu försöker jag bara... Och det kommer en donation till från Minor. Nej. Gud, det måste vara tråkigt. Minor donerar 200 spänn. Oj. Det är 200 spänn. Nej. Det är kaos. Jag flyger på den nu. Det är som tennis just nu. Minor. Och det som händer nu är perfekt. Wheels blir bumpad. Deku kör till för stora boosten. Jag slår till den. Deku vänder. Hade han stannat före mål så hade det inte hänt. Han hade redan boost för att se att han boostade tillbaka. Och där kommer nästa donation på 100 spänn från Missy Vane. Och det är Rust som de spelar Rust på servern. Och kom in och bombar mig med donationer. De saknar den. Fusilli. Med 500 spänn. Mot. Ja, de saknar den. Nu är det hög musik. Med 500 spänn. Det är mycket donation nu. Fan. Gud, han har tokig. Nej. Det är allvarligt. Det är sista matchen nu. Ja, oh, sorry. Oh. Ah, nej, säger jag. Jag tror att vi släppte in mål. Inte bra. Det är synd för musiken är helt bra. Jag stänger av musiken nu, för nu behöver jag fokus framme. Det är tabbar om mig. Oh my god, nej, fuck också. Det är 2-0 till motståndet. Det är farligt. Det är min tabbe också. Vad skriver jag? Come on, we got this. Det är jag som missat två gånger nu. Det är jag som har tabbat mig. Och Deku skriver, wee, han är väldigt glad. Det är så extremt fina donationer, jag blir till med här. Ligger med två mål, men vad som helst hände. Oh. Ah, jävlar, han borde satt den. Den flera bättre rör, det är helt klart. Jag tar bussen där. Bussen där. Det är farligt just nu. Är det farligt? Det här är tid. Klockan tickar. Det måste vi ta. Och vi är på väg ner. Moralen är borta. Allting man gör nu på de här. Allting man gör får man tillbaka. Alltså, man gör ett skott. Den kommer tillbaka. Vet. Försöker sätta på mål. Den kommer tillbaka. Vad man än gör här. Och det är väldigt... för moralen är det extremt dåligt. Man har sällan kontroll över bollen. Kolla här. Nu ser jag. Deku leker friskt här. Åh, oh, gud. Den pinchen dock. Ni ser. Fan, de går på allting nu, de här jävla P-spelarna. Nej. Är det in? Kenny köper den. Och nu har de moral också, vet. De har ju moral. Kenny körde på den. Den borde jag kört på egentligen. Oh, fuck. För jag hade haft bättre läge, tror jag. Men samtidigt så stod han där rätt så nära. Jag bumpar bort honom. Jag skulle gå på bollen, men jag insåg att jag missade den, så... De där flygningarna är så jävla svaga. Det är livsfarligt att göra dem. Nej, visst han skulle ta den.
Nu kommer jag, nu har chansen här. Nej. Ju mer klockan går här, desto mer hemskt känns det. Det känns hemskt. Nej. Det blir en studsen dock. Det här är bara hemskt. Jag tror ingen var med på den. Och vad man gör. Nu gäller det. Jag måste hämta boost. Jag har hämtat stor boost nu för jag måste ladda dem. Men de har overcommittar. Kom igen nu. Där. Och du skriver, let's go. They are overcommitting. Vilket betyder att de åker för långt fram för de vill bara göra mål nu. De vill bara avsluta där. De får moral. De är glada. Det som händer nu är dock att de blir lite rädda. Såklart, givetvis. Det är ju ett mål. En minut kvar. Vi ligger under fortfarande. Jag smäller den. Han skriver okej. Okay. För nu börjar de bli lite giftiga. De börjar bli lite giftiga så. Har du skrivit lyga på den? Jag säger tredje person. Den förtjänar bättre röde. Oh, fuck. Jag hade kunnat göra något mycket snyggare med den. Kanske till och med in i mål. Kom igen nu. Det är dumt. Marco, nu är det så här. Vi är lite spridda här. De tre är perfekt för bollen. Abush är på väg mot den stora boosten. Tar den. Andra polaren missar dock. Ian Wills flyger. Nu smäller de. Nu är alla de tre i luften. Overcommitting. Då har vi ett mål ifrån. Vinst i champion. Här ser ni dem. Slash är på taket, är på väggen. Deku flyger. JBM vill se upp och ner i målet. Det här handlar om panik nu. De vet att de har missat för att kört. Marto. Oh. Och nu kommer musik igen. Allting hänger på det här nu. Dålig kickoff. En dålig kickoff, ja, 100%. Det var lite panik, jag bumpar där. Två bumps. Kom igen nu! Det är 3-2 med 12 sekunder kvar. Jag skriver, come on! Det var vinsten. Kommer här. Ja. Så. Och där hade jag hade ett mål, en save, två skott på mål. De andra mina kollegor var duktiga också. De var väldigt duktiga, men ingen av dem har vunnit en champ-turnering. Jag köpte lite med dem efter. Det är det första champ-turneringen vi har vunnit. Och så tänkte jag så här, och de bad ju hela vägen. Hade de klarat utan mig? Nej, det hade de inte. Så att, nej, de bad mig inte utan. Vi alla var en del av det här. För det kommer vara folk som är kränkta. Om ni kollar i mitten där under så är det någon som är Season 12 Grand Champion. Det är någon som har varit uppe i Grand Champion. Kanske boostad eller så är det en väldigt duktig spelare som har varit uppe. Men rankerna ändras hela tiden och rankerna går upp och ner. De som var Grand Champion på Season 12 kanske är champion nu. Men det var den första champion-turneringen som vi vann. Som jag vann. Det var jättekul. Hoppas ni tyckte om den här videon. Hoppas ni tyckte den var rolig, informativ och kul. Med det sagt så är det dags att avsluta här. Tumme upp, kommentera, prenumerera. Puss och kram. Ha det gött. Hej. Boom.